Hej allihopa, nu är det dags för en Q&A. Så jag bad er på Instagram ställa lite frågor. Så nu tänkte jag svara på de frågorna. Och samtidigt tänkte jag lägga på en ansiktsmask i ansiktet. Så vi börjar med fråga nummer ett. Det är jättemånga som har frågat, jag har frågorna här. Om jag inte hade träffat Ben, hade jag hållit på med YouTube då? Och helt ärligt så hade jag faktiskt börjat med YouTube oavsett, tror jag. Jag har haft det i tanke väldigt, väldigt, väldigt länge. Men det har liksom aldrig så här blivit av, för att jag har typ inte haft självförtroende för det och jag har inte riktigt kunnat så mycket. Så mitt svar på den frågan är ja, jag hade börjat med YouTube oavsett. Nu tänkte jag att vi lägger på den här ansiktsmasken. Det här är en detox mask. Vad tycker din familj om att du har börjat med YouTube? Min familj är jätteglada för min skull. Det är de som typ har pushat mig till att såhär, Nicky, du borde börja med YouTube, det vore skitkul för dig, för de tycker att jag har potential för det typ. Favoritlåt just nu och någonsin. Det här är min favoritlåt just nu. Ja, så det är min favoritlåt just nu. Och min favoritlåt genom tiderna i en längre period, det är den här låten. Skriv gärna här nedanför vilken låt ni tror att det är. Okej, nästa fråga. Skulle du vilja bo i ett annat land i framtiden eller vill du bo kvar i Sverige? I framtiden så vet jag inte riktigt vart jag vill bo. Jag vet bara att det kommer förmodligen nog inte vara Sverige jag vill bo i. Jag har inte bestämt mig helt. Men jag kommer alltid ha Sverige som mitt hem. Men det kan vara så att jag vill flytta utomlands också. Sen får ju jag typ hundratals frågor hela tiden om jag och Ben ska skaffa barn. Jag vill inte ha barn just nu. Vill jag inte ha. Det kommer dröja många år innan jag vill ha barn. Sen så självklart så vill jag ju absolut ha barn i framtiden. Men inte nu. Jag är bara 19. Jag vill gärna kunna uppleva typ så här jorden. Jag vill resa en massa och då vill jag ha barn i framtiden. Inte nu. Vad ville du bli när du var liten? Det jag ville bli när jag var liten var att jag ville bli skådespelare eller modell. Ja, hittills har jag inte lyckats bli något av dem och just nu kan jag inte säga att det är mina mål i livet att bli varken skådespelare eller modell. Men det var det jag ville bli när jag var liten. Det är väldigt många av er som undrar när jag tappade oskulden. Jag får väldigt många frågor om det nästan hela tiden. Jag var 15 år när jag tappade oskulden. Så yes, nu vet ni det. Har du någonsin blivit mobbad under din skolgång eller annan gång? Ja, typ varenda skola jag nästan har gått i har jag blivit mobbad i på något sätt. Det började redan i lågstadiet, tror jag det heter. Ja, jo, man kan väl säga att jag har blivit det lite till och från. Men sen allt beror ju på hur man ser på saker och ting. Men enligt mig så har jag blivit mobbad, ja. Är Ben din första pojkvän? Nej, Ben är inte min första pojkvän. När jag var 15 år så blev jag tillsammans med en kille som heter Adam. Så jag har haft förhållande innan Ben. Ja. Kände du Ben innan ni blev tillsammans? Ja. Jag har känt Ben ungefär 3,5 år blir det nu. Men vi lärde känna varandra mer nu i februari. Hur lång tid tar det för dig att redigera dina videos? Det brukar ligga på ungefär 5-6 timmar, ibland till och med 7-8. Så det är olika vad det är för slags klipp, om man måste klippa mycket eller inte. Men det är så det är nu, eller nu när man är nybörjare, man lär sig ju. Så jag antar att det kommer ta fortare och fortare med tiden. Vad är din största rädsla? Så här, jag gillar inte alls kryp som typ spindlar, alltså så smådjur. Spindlar, ormar, i och för sig hajar, de är ganska stora. Men så här, farliga djur gillar jag inte. Och jag gillar inte så här, maskar och gråsuggor och allt sånt där, sånt gillar jag inte. Det är små och
stora kryp som jag inte tycker om. Nej men alltså jag tycker om söta djur. Ska du vara med Ex on the Beach? Nej, jag ska absolut inte vara med Ex on the Beach. Det är ingenting för mig. Ja, absolut jag kan vara med i program. Men just såna där är ingenting för mig. Har du någon gång varit deprimerad i så fall, varför? Alltså jag kan inte säga att jag har varit deprimerad så, kan jag inte säga. Men jag har haft stunder i mitt liv då jag har mått extremt dåligt. Och oftast har det varit för att jag har känt mig väldigt ensam. Jag har inte riktigt känt att jag har vänner som tycker om mig. Och så ja, jag har haft stunder där jag har varit extremt, extremt ledsen. Och även såklart typ om man har lämnat en person. Jag tror att många går igenom den perioden när man har mått väldigt dåligt. Det tar på ens krafter extremt mycket när man gör slut med en person. Eller om man har vänner som inte, man känner att de är vänner fast ändå inte vänner för att de finns inte där när du väl behöver dem. Så att det är typ det som har gjort mig extremt ledsen och deppig. Men jag kan inte säga att jag har varit deprimerad så. Men ja, jag har varit ledsen. Varför lägger du ut bilder på dina bröst men du vill inte vara med i en porrvideo? Och det svaret har jag faktiskt skrivit i min blogg, så att jag länkar den här nere så får ni gärna gå in och läsa exakta anledningen. Hur lärde du känna dina killkompisar? Jo, eftersom att jag bor på Ekerö och Ekerö är ganska litet, så för, vad kan det ha varit? För 10 år sedan så gick jag i en skola som heter Sundby, och där lärde jag känna Jones, min killkompis. Och sen så genom Jones så lärde jag känna Jocke som också är min killkompis. Och genom Jocke lärde jag känna John som är min bästa killkompis. Så att det har varit, Ekerö är som sagt, Ekerö är ganska litet, så det är så här kompisars kompisar. Och sen så klickade bara jag och John extra mycket, och så blev han min bästa vän, lite mer än de andra kanske. Så att ja, det är genom vänners vänner och genom skolan typ som jag har fått mina killkompisar. Skulle du kunna börja med musik? Ja, så helt ärligt hade jag lätt kunnat börja med musik. Men tyvärr så är jag tondöv. Alltså verkligen tondöv. So goodbye. Please don't cry. We both know I'm not much you. Där hör ni ju min talang. Och hon kan inte ens fatta att jag precis sjöng för er. Zel. Heter du Nicky? Nej. Alltså egentligen heter jag ju Nicole. Bitch what? Jag skulle ju inte säga hej, mitt namn är Nicky om jag inte hette Nicky. Hur gick det med jakten på iPhone? Löste du ditt problem? Som ni inte vet så tappade jag min telefon och den gick sönder. Jag vet inte om ni ser det, men den har som en grön sak som går upp här. Och det har gjort att min mic är tvär sönder. Alltså det funkar att lyssna musik, men jag kan inte ringa från den och jag kan inte höra när folk ringer mig. Vad heter din morfar? Min morfar heter Rolf Johansson. Sökman. Han är ganska cool. Han är så här rullstolsmästare i massa sporter. Så sökman. Han är cool. Hur träffades din mamma och låtsaspappa? Det är faktiskt en lite rolig historia. Så här är det. När jag var 6 så gick jag i en skola i Huddinge, tror jag att den ligger. Segeltorp. Som heter Djuringeskolan. Och det var typ så här grillning för klasserna. Och så var min mamma där, så ser hon den här snygga, stiliga mannen som då är min låtsaspappa. Han satt där och läste Dagens Industrinyheter typ. Och då sa min mamma att hon bara såg direkt på honom att han ser ut som en riktigt bra man. Och min mamma hade på sig en rosa tröja. Sen så skrev min mamma ett sms till han och frågade, vill du ha en dejt med tjejen i rosa? Och då visste han ju direkt att det var min mamma. Så det var så de träffades. Det var alla frågor för den här gången, så får ni gärna ge en thumbs up. Och så får ni gärna subscriba till min kanal. Och glöm inte också att följa mig på Instagram. Den står här nere i beskrivningen. Eller här. Så får ni helt enkelt ha det så jävla bra så länge. Så syns vi i nästa klipp. Ah.